På fredag så är det premiär för Lisa Langsets och Alicia Vikanders tredje film tillsammans som heter Euphoria. En film som redan väckt starka känslor när den visats internationellt. Den tar upp ämnet aktiv dödshjälp. Och nu har vi Lisa Langsets som är regissör för filmen här. Varmt välkommen. Den väcker verkligen starka känslor, den här filmen, Lisa. Berätta, varför valde du det här ämnet? Ja, den handlar ju om två systrar som har haft en svår barndom och sen som har hanterat den här barndomen på olika sätt. Och deras väg att försöka försonas och komma fram till en gemensam idé om vad det var som hände. Alltså, de handlar väldigt mycket om försoning. Men sen så utspelar den sig på en klinik för assisterat självmord eftersom den ena systern är sjuk. Så att den tar ju upp väldigt svåra ämnen. Dels assisterat självmord som fenomen som är väldigt laddat ämne. Men sen är det också någonting med, när jag har jobbat med den här filmen så har jag insett att döden i sig också är det mest privata vi har. Och jag tror ibland att att bara liksom prata om döden på det sättet kan väcka väldigt mycket känslor som man inte riktigt ha koll på själv. Mm. Och det är så märkligt för det är ju någonting vi alla verkligen har gemensamt. Ändå ja, är det så laddat precis, att prata om. Precis. Och det var lite det som var min ingång i det här projektet också. Att liksom prata om det. För det är ju precis som du säger. Det är ju det enda som vi faktiskt vet kommer hända. Det är också liksom på något sätt den enda riktiga rättvisa vi har. Att vi alla ska dö. Ja, det är intressant att vi lever så långt bort ifrån döden i vår vardag och i samhällskroppen. Mm. Handlar om två systrar. Mm. Alicia Vikander spelar lilla syster. Ja. Eva Green, stora syster. Ja. Ska vi titta på ett klipp i filmen så att vi får se vad vi pratar om. What are you doing? Do you have any idea how much work it is to arrange a funeral? But you won't be arranging mine, will you? Emily. You'll just hire some party planner to sort it out. No, don't. So while I was burying my balloon, you were in Madrid having the best sex of your life. I just can't understand what goes through someone's head when they don't turn up to their own mother's funeral. Alicia Vikander, igen. Mm. Tredje filmen tillsammans för er två. Mm. Hur var det att jobba med en engelskspråkig film den här gången? Det var väldigt roligt. Jag var lite så här i början, just att, för man skriver mina manus själv så var jag lite så att byta språk. Att jag tyckte att jag verkligen så här gick utanför min comfort zone. Men det gick bra. Alltså det var ett otroligt fint projekt och jag har jobbat med helt fantastiska människor. Det är ju fantastiska skådespelare hela vägen och vi var ett jättefint team bakom också. Mm. Hur skulle du beskriva din och Alicias relation? Den är väldigt rak, väldigt ärlig och liksom konstruktiv tror jag. Vi jobbar väldigt bra tillsammans. Vi träffades ju när det var min första långfilm och det var Alicias första långfilm och ingen av oss hade så mycket erfarenhet. Jag tror att den grundsituationen tvingade fram en väldigt stor liksom, rakhet och direkthet. Det var en väldigt krävande film som vi gjorde den första filmen tillsammans. Mm. Och det här var ju innan Alicias superkarriär och Oscarsstatyetter och hela MeToo-hösten så hade ni börjat arbeta med den här filmen, stämmer det? Den här, ja. Mm. Ja, precis. Mm. Mm. Och Alicia tycker ju om att lyfta fram människors och framförallt kvinnors fula sidor. Hur gör ni det i den här filmen? För mig är det att undersöka. Jag tycker att det, ibland så kan det bli så lätt att man liksom fokuserar på att man vill ha starka förebilder och sådär. Och det kan man ju också göra. Men jag tror att för mig så är det alltid liksom från ett manusstadium att skriva karaktärer som är liksom hela människor. Och det vet vi ju alla. Vi har ju så mycket mindre behagliga sidor hos oss. Jag tycker också att det finns något skönt att dela det med andra och inte vara så himla rädd för
det som är fult. Återigen någonting som vi alla har gemensamt. Mm. Fast man kanske inte pratar om förstås. Ja, precis. Ja. Mm. Men det här med att skildra döden på ett sätt som är någonting vi kan välja. Mm. Det är ju spännande. Det kan jag tänka att det finns många tankar kring. Ja, precis. Det finns ju ute i Europa mycket större diskussion än vad det gör i Sverige om det här. Och det är ju lagligt med assisterat självmord. Det finns ju såna här kliniker på flera ställen. Men jag har ju skapat liksom min egen variant av det här och dragit den här liksom valfriheten till sin spets. Här så kan man välja hur man vill leva sina sista dagar i livet. Och det är ju också ett sätt att undersöka liksom frihetsbegreppet och vår idé om... Det är ju liksom valfriheten dragen till sin absoluta yttersta gräns. Och det ställer ju otroligt komplicerade frågor, moraliska frågor, etiska frågor kring det här. Där jag också varit viktigt för mig att inte komma med några svar. När jag gjorde research i början med den här filmen så hade jag liksom ganska starka uppfattningar själv. Men ju mer research jag gjorde desto mer kände jag att min uppgift som regissör är inte att liksom driva en tes på det sättet, utan då kan man skriva en debattartikel. Jag tycker också att det är ett så pass komplicerat ämne, så det handlar mer om att liksom vara i det här ämnet. Mm. Ett sjukt barn, Vab, avbröt mitt tittande igår när de hade anlänt till den här kliniken, de två systrarna. Jag fick en form av obehagskänsla så här långt när jag tittade på filmen, att jag satt liksom upprätt i stolen istället för tillbaka sjunken. Vad vill du med filmen? Det är ju att titta på de här frågorna om livet på det sättet och kunna dela det med andra. Jag tycker att det är liksom det som är konsten och kulturens uppgift på många sätt. Att liksom kunna umgås med de här frågorna utan att man behöver komma med liksom pekpinnar eller rätt eller fel. Utan att det finns, de här frågorna är ju sånt som vi alla delar. Och sen så, men för mig har det varit viktigt att... Det var när vi haft visat den nu senaste dagarna, då var det faktiskt... Det har varit många som inte alls tycker att den är mörk. För det handlar så pass mycket om försoning. Och det är ju ljust i sig. Premiär på fredag. Ja. Tack snälla Lisa för att du kom till oss. Mm.